Sportbladet 16 mars 2018 klockan 20.05 året. Mats Olsson riktade oro för publiken under hemma-VM nästa år. Nu svarar VM-bossen på kritiken. Inför finalen har vi jobbat ganska lite med marknadsföring, men inför VM blir den massiv, säger Niklas Karlsson, VD för året 2019. Inför världscupavslutningen i år riktade Mats Olsson kritik mot publiken, eller rättare sagt avsaknaden av den. Läktarna har gapat tomma under de första fartdagarna och storslalomspecialisten är orolig att det inte kommer att bli någon folkfest under hemma-VM. Vi får hoppas att Åre levererar nästa år. Vi har kört VM i Smorkis och Wild Beaver Creek de senaste åren och jag hoppas att Sverige och Åre överraskar mig positivt, men jag har svårt att se att det ska leva upp till det faktiskt, sa Olsson och fortsatte, jag hoppas att det kommer, men svensken sitter hemma och kollar på TV. De får gärna motbevisa mig nästa år, vår högsta prioritet, Niklas Karlsson, VD för året 2019, förstår kritiken, det han säger tycker jag inte är så konstigt i sig, det är fullt befogat. Det är vårt största mål och vår största utmaning att driva publik, men det är också vår högsta prioritet. Inför finalen har vi jobbat ganska lite med marknadsföring, men inför VM blir den massiv, är du orolig? Ja, framförallt första dagarna när vi har damernas och herrarnas Super G. Den bild som kommer ut av de tävlingarna är väldigt tongivande för hela VM. Vi kommer att ha svenskt deltagande, men jag tror inte att vi kommer ha svenska medaljchanser och det är ju viktigt. Men vi kan hoppas på Norge där de är superbra så vi kommer att jobba mycket mot den norska marknaden. Målet för VM 2019 är 120 000 besökare. Det är strax över 10 000 per dag. Det är ett högst ställt mål för oss. På VM 2007 hade vi som mest 15 000 till 16 000 och då är det helt magiskt tajt här. Jag är inte orolig för pikarna. Jag tror både att lördag söndag med herrarna och damernas startlopp och slalomtävlingarna kommer att vara bra. Det är vardagarna som är en utmaning för att få upp medelsnittet, säger Karlsson. Bont skulle inte heller vara ute, trots glest med publik under världscupavslutningen när storstjärnorna inte oroade inför VM. Jag skulle inte heller vara ute när det är så här kallt. Det var mycket folk här under VM 2007 så jag tror inte att det kommer att bli ett problem, säger Lindsay Bont. Marcel Hirscher, som var starkt kritisk till publiken under OS, håller med. Jag är säker på att det kommer att vara mycket folk här under VM. Här har vi skitkultur som man kan känna, man kan inte jämföra det med Pyeongchang, även norske fartstjärnan Kjetil Jansrud är positiv, jag tror att det kommer att bli ett fantastiskt VM här nästa år. VM är speciellt och det kommer mycket norrmän och säkert mycket svenskar också så jag ser framför mig att vi får riktigt bra VM-stämning nästa år, säger han, ladda ner Sportbladets egna app. Du är också klockan 00.20 snabbaste vägen till största och bästa nyheterna. Ladda hem Sportbladet app iPhone. Snabbaste vägen till största och bästa nyheterna. Ladda hem Sportbladet app Android 16 mars 2018 klockan 20.05.